vi såg i den här eldflamman, vi sa att det är en stående våg. Och vi försökte använda för att visa att ljudet är faktiskt en tryckvariation. Du trycker ut mer. Men vi försöker se hur rita upp det här lite till. Om vi har det här är typiskt ingenjör och gillar långa rör, cylindrar där tryck och volym ändrar sig. Det är kul exempel. Vi har en partikelrörelse. Vi kan kalla den rörelsen S. Det här är luftpartiklarna eller gaspartiklarna. Jag gillar det. Jag hade missat det där att ljudet faktiskt rör sig lite i annan hastighet i gasol. Vem det nu var som hade den uppgiften. Det gör rätt stor skillnad på sig på frekvensen. Vi har en partikelrörelse med någon amplitud. Sinus omega t. 2pi x genom lambda. De här rör sig fram och tillbaka. Och på vissa ställen rör de sig väldigt mycket. Där vi har bukarna. Och på vissa ställen rör de sig lite. Men det här är inte direkt trycket. Så vi försöker få hur kan vi koppla det här till trycket istället. Så om vi tittar på ett litet volymselement som flyttar sig sträckan S. Och så ser vi att den komprimeras när den gör det också. Så vi får lite tätare. Hur ändrar sig trycket här? Och vad jag vill försöka göra är att gå från den här partikelrörelsen som vi tänker oss se. De här molekylerna, luftpartiklarna som rör sig fram och tillbaka. Till att se hur ändrar sig trycket i det här. Vi har en area, någon area A. Vi har tryck på den ena sidan av det här volymselementet som är P plus P1. Och tryck på den andra sidan som är P plus P2. Om vi tittar på det här så kommer det bli en kraft. Det är olika tryck på de olika sidorna. Så det kommer, den här lilla gaspuffen här kommer påverkas av en kraft F som är lika med skillnaden i tryck på de båda sidorna multiplicerat med arean. Det trycker från båda hållen. Och om de här trycken inte är detsamma så kommer det trycka mer på det ena hållet än på det andra. Det är Newton som kopplade samman den här rörelse och kraft. Det är ofta bra att gå tillbaka till den här ekvationen i härledningar. Vi har att kraften i massan gånger acceleration. Där accelerationen idag är andra derivaten av rörelsen med avseende på tiden. Och hur stor är då massan för det här lilla elementet vi har? Massan är en densitet gånger en volym. Och volym, jag kommer vilja plocka bort det här A så småningom. Så vi säger att tjockleken här är delta x. Så får vi en densitet delta x gånger A. Så nu har vi ändringen i tryck och vi har vår partikelrörelse. Vi ska försöka få ihop de här och se hur förhåller sig partikelrörelsen till tryckändringarna i det här röret. Så vi sätter ihop alla de här ekvationerna. P1 minus P2 A är lika med densiteten delta x A, det är ju massan här gånger accelerationen. Det är 2s i T2. Så blir vi av med areorna här. Och för enkelhetens skull så det här är en tryckskillnad. Vi kallar det här för delta P istället. Eller förlåt, minus delta P. Jag har skrivit P2 minus. Det ska vara ett minustecken här. P2 minus P1. För vad händer då? Återigen, inte helt stringent matematiskt, men om vi delar delta P med delta X så får vi
minus delta P delat med delta X är lika med och det här är ju ingenting annat än en derivata. Så till slut får vi att förhållandet mellan trycken och rörelsen ges av minus derivatan med avseende på X är lika med, sätter minustecknet här istället, densiteten så det är inte det lättaste förhållandet men inte heller inte speciellt komplicerat. Men första derivatan med trycket avseende på X förhåller sig proportionellt mot andra derivatan med rörelsen med avseende på tiden. Så hur ser det ut i röret? Vad jag vill komma fram till är hur förhåller sig trycket? Var har vi noder? Var har vi bukar i vårt eldrör? Deriverar vi S 2 gånger så får vi ut ett minustecken för vi går från sinus till kosinus till sinus. Det är alltid ett minustecken. Jag kommer aldrig ihåg vilken av dem som är minus, men gör man det 2 gånger så kan man vara säker på att det trillar ut ett minustecken. Innerderivatan ett omega kvadrat gånger S. Så det är ett ganska trevligt uttryck. Så om vi stoppar in det i den ekvationen så får vi att dp dx är lika med densiteten, vinkelfrekvensen i kvadrat gånger sträckan. Nu ser den här vågrörelsen. Så det är ju en vågrörelse. Vi har ju fått fram att trycket är en vågrörelse. Derivatan av det här är en vågrörelse och derivatan av det lär också vara en vågrörelse. Så bara försöka ställa till och få ett snyggt uttryck för hur P ser ut. Så trycket ges av omega kvadrat S0 lambda 2 pi kosinus omega t minus 2 pi x genom lambda. När vi bara gör derivatan integrerar en gång så får vi försöka hålla koll på tecknet å andra sidan. Så trycket är en kosinusvåg. Vi kan skriva det ännu renare. Vi kan skriva det som P lika med någon amplitud P0 kosinus omega t minus 2 pi x genom lambda. Om vi samlat ihop alla de här konstanterna. Amplituden P0 är ju då lika med densiteten omega kvadrat S0. Det är bara en massa olika konstanter. Så trycket beror på densiteten. Det är ganska logiskt. Det beror också på vilken frekvens vi använder. Olika frekvenser är olika tryck. Det beror också givetvis på hur mycket partiklarna rör sig. Och jag har tappat bort den. Man kan städa upp det här ytterligare om man vill och få in ljudhastigheten här. Ni kan skriva om det här omega kvadrat för att städa bort lite 2 pi om ni vill. Men vad jag ville visa här är att om vi har en partikelrörelse som är en sinusvåg så har vi en tryckrörelse som är en kosinusvåg. Så de är med andra ord ur fas. Så där vi har en buk för trycket har vi en nod för rörelsen. Så trycket är som störst där rörelsen är som minst. Och vad vi sa med den här fasta ytan, vi har vårt rör här nu. Så har vi en väldigt hård yta här. Och där är partikelrörelsen 0. Partiklarna rör sig inte här. Men om S är lika med 0 här så ska P på andra sidan vara max i den punkten. Så precis där, sen sätter vi väl ett membran här. Så precis där den är som hårdast
får vi som högst tryck, det vill säga lågorna är som störst här. Och omvänt på andra sidan. Här är den mjukaste, det var där jag stod och svängde. Så här rör sig partiklarna mest, men då får vi å andra sidan ett tryck som är minimum. Ni kan titta på filmerna, eller de ni filmade själva eller de jag la upp, och se att det verkligen är, det blir faktiskt så. Lågorna är som allra högst precis här vid den hårda sidan, så man får en halv våg där, en kvarts våglängd. Avståndet här mellan två bukar är av halva våglängden.